börjar rulla. Nu går det lugnare, kan du se. Här är något stort. Här är någon bra veta. Nej, jag vet inte. Den är tung. Här är jag, tror jag. Minst en 5 kilo, som jag ska gissa på att det är större än så faktiskt. Grabbar där borta! Ni som sitter i skuggan där borta! Har ni lust att hjälpa till lite? Jag tror en ganska fet jävel här. Dessutom har han gös på vägen, så kom båda, kan ni få ta den. Har ni lust att hjälpa till lite? Men ta upp en gädda här. Den är ganska stor.
Jag har lust att ta vågpåsen där borta också när jag är ute och sladdar. Vågpåsen? Ja, den där Ica-säcken där och mattan. Den här, den är faktiskt ganska fin den här. Nu börjar jag drömma om 10 kilo, men jag tror inte att det är mer än 7-8. Okay. 9 kanske. Men jag håller på med den ett tag. Jag har haft den uppe i hålet här, men de är så jävla luriga. Lossaren i hålet. Okay. Lite poppis. Nej, det är så jävla varmt så du kan vänta in den där istället. Tycker. Fan, tack för hjälp. Fan. Har det gått bra för dig? Nej. Nej, för dig då? Jag har dragit 4 gösar och den andra redan över metern. Och jag kommer ju sent. Ja. 4 gösar? Ja. 2 på 4 kilo. Uh-huh. Det här är det roligaste jag har fått på länge kan jag säga. Okay. Så det här är häftigt. Det är fler som har varit ute mycket ser jag på färgen. Ja. Jag drar upp den här nu då, så att säga. Jag tar den i påsen direkt.